Jag skulle aldrig kalla dig fet, Jesper. Aldrig. Nej, nej. Vad får jag tro det? Fuck you, dude. Ah, jag dog. Lol. Kan han hjälpa mig, kanske? Han kommer igenom här, ju. Ja, för helvete. Men skjuter honom, skulda. Vad är han? Unknown soldier, han är fan fäg. Billy fan gammal gubbe. Det ser ut som han från Marvel. Han där som hittar på Spider-Man och skit. Billy har alltid varit lik i Marvel. Ja. Förutom mustaschen, för han har ingen namn. Ja, vet du om du har varit lik den i Justin Bieber? True story. Men vad fan öppnade ni för? Det var inte jag, det var ju han. Du skrev ju inte att vi skulle stanna här. You want to stay for a while. Ska man det? Ja. Jag får skjuta en zombie till så kan jag köpa ett tillbaka. Jag hoppar in. Men så stängdes dörren. Är du kvar inne? Nej. Bussen drar nu. No shit. Stäng bara dörren. Stäng bara dörren så inte han kommer in, för han ska fuck YouTube. Dun. Ska jag fuck YouTube? Ja. Fuck you själv. Close. Kommer han komma tillbaka till oss eller? Never say fuck to YouTube. Never say never. Never. Han lever ju för fan nu. Det roliga är att han lever fortfarande. Men Billy! Jävla idiot! That face, stå still. Billys ansikte. Billys ansikte. Men... Hej, kolla så att de inte står och håller på att försöka ta bort mig in. Oh god, oh no. This is scary. Jag måste kissa. Zombie stack in med ett bink. Ni är så jävla P12 båda två. Ja, visst. Ja. Jag ska börja P12 vad jag ville. Lås upp dörren där. Nej, jag måste ha lite mer pengar så kan jag göra. Ja. Så. Ja. Nej, men jag behöver typ 100. Så, nu öppna. Ja, 950. Är du seriös? Jag har 950. Jag har 90. Ja, men du köpte ju precis där. Men ändå, jag har 90. Nu är jag 150. Ja, jag har 900. Fan, han gröp igenom bilen. Ja, jag fixat double points till det. Jag var glad. Oh no! Bitch. Oh. Oj. Han kryper igenom bilsätet, jävla idioter. Okej. Okay. Oj, fitta! Oh, bil! Men, jag dig! Nej! Stå still! Men Billy stänger då. Billy jävla bög. Va? Du är fan vad dålig. Han är inte död. Alltså Billy, du är så jävla bög. Vad tror du han är Billy Boy? Jag har fan två pistoler, det är fan bäst. Jag har två gevär. Vad skjuter du? Skjut busschauffören i huvudet.
Nu är han arg på oss. Vi drar inte in där på farmen. Då slutar vi in med pengar. Du slösar in med tid, Billy. Ja. Okej, jag är lätta då, chilla. Akta för den jävla råttor då bara. Ni måste kniva dem på V. En billigt jävla pick. Stäng. Gött att vi fick max ammo. Vad fan är råttorna? Jag har inte sett dem någon gång. Jävlar att det är jävla mycket. Jävlar vad jag är med att jag åkte. Inte han med. Fan, han lever fortfarande någonstans. Kolla, han får ju få den här poäng och skiten i det. Lol. Kolla mig. Min två är ute. Nej, upp. Jävlar, de är på väggen här. Reparerar dem. Fuck us. Jävlar, får ju inte lite pengar nu. Ja, vad fan, det var... Fan! Det var njukt där borta. Eller fan, det var någonting. Han dog nu. Det var på tiden. Ja. Fan, mycket, kolla hur mycket poäng jag fick helt plötsligt. Eller poängar, 3000. Noll. Jag tror han hade den där typ as... Bra lilla röda vapnet. Double. Ja, det är asgrymt. Men flytta på. Jag vet fan. Hej. Bra att ha fått som består ju till sig. Dra ljus, gör till ljus. Eller ljud. Det är ju bra. Ja, skit. Hej. Vi ska ner här. Kom grabbar. Ja, just det. För att kan få det jävla röda vapnet. Jag vet inte fan man bygger det. Man måste typ leta för delar. Vi måste skynda oss för att det kommer zombies här. Man flyttar på. Jag vet inte fan. Men den drar åker när vi några är på oss här. Då åker den. Den åker aldrig utan någon. Det är någon jag går. Någon håller vakt. Ja, det kommer några här. Det kommer en zombies. Två stycken håller vakt och skyddar. Alltså försöker jag hitta hur fan man gör det här skiten. Okej. Okay. Jag jobbar och jag håller vakt. Här. Men de kan komma någonstans också. Fan är powern då? Eller jag kollar lite här. Vilken zombiearm har? Zombiearm? Ja. Eller? Jag flock. Du, eller? Jag refererar. Vart då? Det är inte bara. Vart är ni då? Kom med dig. Okej, en arm. Vi måste ha mer grejer. Någon annan var det inte det? Flyger, som sagt. Den svävar fram. Den andra killen. Den har inte jag så. Ja, det är det, vad tror du? Jag har aldrig kommit upp på några. Jo, men vi måste hitta power. Här är ju strömmen. Nej. Nej, han död. Eller det var någon som dog. En som blev dog, så då kommer vi ny väg. Fan. Ej, vänta, jag kanske vet vart den är. Men var beredd. Ej, alla kommer att samlas här där man bygger vapnet. För de kommer nu zombies. Var bygger man vapnet? Här kommer zombies. Det går inte att behöva nu. Jag har tjej eller vad fan är jag? Jag har en tjej. Det passar dig bra, Jakob. Det passar ju er bra. Det var så lite rulligt. Alltså det kom ingen så. Okej, nu åker bussen. Så vi får fan vara kvar ett tag, för vi har inte sett på strömmen än. Åker bussen nu? Ja. Antagligen. Vi måste hitta strömmen först. Ja, men Billy. Okej,
Okej, revivar skyddar jag. Vänta, vänta, oj! Ja, revivar, men jag revivar så skyddar jag så dör. Ja, fan, jag var ju tvungen att reloada. Du kan ju säga att det var honom. Alltså, jag går inte bra. Fan, är strömmen då? Det är första gången jag kör med. Och jag blir kommer. Zombies, bakom mig, hjälp mig. Helvete eller? Nu är fan tre stycken här. Va fan, det måste finnas någon mer bete någonstans. Ja. Ja, oh, här, det var precis bredvid typ. Är du seriös? Vad är helvete, Jesper? Men du kan gå in här eller? Nej, det är typ en turbin. Kanske inte ska gå ut, för det kanske blir där. Ja. Kanske så smart. Vad gör den där då? Ni har energi så att vi kan gå ut antagligen. Fan, vilken fet gammal gubbe du är. En pill har säkert mycket Pringles. För mycket donken för åren. Jag ska gå in med shorts också. Ja. Här finns det någon till sak som du kan. Okej, det är nu, jag tror man bygger det jävla vapnet. Jag måste ha. Okej, dra ner med bitarna. Fyra en bit här. Ja, men sätt i den då. Jag bygger. Bra, fortsätt bygga. Ja, någon skyddar där då. Jag går och letar för grejer, prylar. Ja, Billy, det skyddar. Batteri. Åh jävlar, de hoppar upp här i, vad i helvete? No shit. Det är fan Usain Bolt. Men Usain Bolt, han sprang i, vad i helvete? Ja men vad fan, han kan hoppa högt också. Så tror jag. Det är bara gamlingar, för de är ju jävligt fulla fäderna. Åh jävlar, jag var nära på att trilla ner. Men Billy, seriöst nu, du har fina shorts. Knappt nu, jag köpte den där, en drycka. Hey, hjälp mig! Vad är det där drickan? Jag har ingen aning. Inte all. Det är typ bra saker. Åh jävlar, skit. Jag känner mig tur. Eller jag känner att jag är tur, typ såhär. Bra, Billy. Det var ju, jaha. Nej, double point så är det. Jag ska köpa ditt vapen. Okej, nu köper jag en dricka för sig. Jag har en sak, kom. Skydda mig. Du springer. Han dog. Du springer såhär. Var fan ska jag sätta den då? Jag dog. Vart då? Här, hej. Jag ramlar ner. Men billigt jävla ho. Jag har en sak, men jag vet inte okay. Vart jag ska sätta den. Vänta. Är det så många? Hjälp! Hjälp! Jag ska hoppa ner här! Hoppa ner där! Det gör jag! Där! Ja, du är fan. Du är fan rätt jävla körd. Ja. Kom, vi ska ner här antagligen. För dörr här. När kommer jag upp då? Jaha, det var hit. Jävla smart. Sätt den framför dig så du ser om du blåser upp där elgrejen eller någonting. Hjälp. Så, tack. Nu kommer jag upp. Vi börjar i andra rummet. Ja. Jag tror jag vet vad jag ska säga. Så du ska hoppa med en typ skateboard eller någonting. Han har fan 6000, har han ju fan. Vart är ni då? Men vart ska jag sätta den här? Han springer en nio. Vet du fan? Jag har gått till focus the power. Vad fan? Står här och skjuta en bilder. Jag är en pistol bara, det gäller. Ja, skjuta. Bakom oss. Jävlar. Nej, nej! Nej! Billy! Jävla tur de har! Jag hade en pistol. Ska du
vi kör igen, för nu vet vi, vi gör